Drömmen har alltid funnits där, ända sedan han var liten. Men det var först i 30-årsåldern i slutet av 1990-talet, då hans tid som aktiv fotbollsspelare var till ända, som han började infria sin dröm. Idag, 20 år senare, har ett av Stockholms ansedda gallerier tagit honom under sina vingar. Och konstnären och akvarellisten Benny Stigsson från Kolsva går nu en spännande höst till mötes.